ska bli en otrolig utmaning att hoppa in i ett ungt STCC-team och få vara med och hjälpa till att bygga det. Jättekul! Känns fantastiskt. Vi är P3 gånger två i båda heaten. Vilket var vårt bästa pass om man tittar till alla försäsongstester och träningar innan tävlingen här och sådär. Så när det väl gällde så fick vi till den där extra tiden. Och nu ska du på nästa utmaning. Ja, just den här helgen har ju extra svettigt. Ska vi snabbt fram? Premiären och ja, jag är redo. Hur känns det att köra för teamet, Tidö? Det känns jättebra. Ska försöka ligga lite och bevaka och se om det är några kollisioner och andra spektakel som händer, så kanske jag kan slinka förbi. Har du kört på Knutstorp innan? Nej, första gången. Vi har ju fått våra första 15 poäng i kvalet när vi kvalade 3 till första racet här. Så att då får vi starta 8 eftersom vi vänder på startordningen på topp 10. Jag fick till ett bra första varv ända upp till kvällsposten när jag krokade ihop med Linus Olsson som inte såg riktigt att jag kom på innen. Så att vattentemperaturen gick upp och vi fick någon straff, oskyldig körning. Tyvärr gick tempen upp så mycket i bilen så vi fick ta in den ytterligare en gång och göra rent. Man vill inte offra en motor när det är ett hit kvar. Och vi satte snabbast racevarv ändå i racet, så att speeden finns där. 2 poäng fick vi ändå. Det var en lärdryck några minuter där. Men du kom in med hel bil och dina första poäng. Ja, och väldigt glad för i världshistorien i Sverige. Mm. Så fick jag på gång. Jag är jätteglad för. Det känns fantastiskt skönt och pallplats första racet med Team Tidö och tyckte vi hade bra pace genom hela racet. Bakdäcken gick slut lite på slutet så jag kunde inte matcha de andra grabbarna framför. Och det enda jag kan göra det är bara visa sån djup respekt för teamet som fixade till bilen som många dömde ut. Men vad är det häftigaste? Jo, det är när man tror att det inte går att komma till start och man kommer till start. Och sen sluta på pallen. Helt fantastiskt. Jätteroligt med Roger som har tagit poäng i båda heaten. Hans mer eller mindre första STCC-tävling under riktiga format. I'm proud of him. Thank you.
Det är ju självklart extra kul att vara i Göteborg där vi har Orio och Stena. Sen är ju Göteborg Sveriges bilstad och med Saab som kaross så känner man ju sig extra välkommen här. Det är väldigt många som kommer fram och skakar hand och tackar. Vad är nyckeln till ett bra varv här på City Race? Framförallt är det en bra balans i bilen som krävs. Man måste ha en bil som styr väldigt bra. Det är ju mycket kombinationer höger-vänster, vänster-höger. Och har man inte en bil som man litar på som styr, då är det väldigt svårt att göra ett bra varv. På kvalet så var det regn och vi kvalade trea i båda kvalen, vilket är helt godkänt. Det innebär att vi kommer starta åtta och trea i och med den omvända startordningen. Så vi fick 15 mästerskapspoäng i alla fall. Ja, och det var ju kaos precis överallt. Jag vet inte vad som hände. För min egen, jag gjorde en jättebra start och tog väl några platser i första varvet där, eller ett par i alla fall. Och sen så blev det safety car. Och efter det så var det lite rörigt framför, så att Ted Björk som låg precis framför mig, han gick på yttern på bilarna som låg framför där. Och jag gick upp på innen och Ted hade tappat sin backspegel. Så han såg inte att jag kom där och vi smällde ihop ytterst lite. Så Ted snurrade och jag fick en drive-through efter det. Så att, och sen var det safety car igen, så att det var rörigt race. Ja, Roger, du blev ju sexa här och helskinnad. Ja, det är fantastiskt i sig. Ja. Tråkigt nog så har det inte mycket race och hela. Och väldigt synd om de som inte kommer till start nu igen i tvåan då. Men hoppas att de kommer igen. This corner, turn three, looks really good for speed. We could brake a little bit later and a little bit harder initially, but for me, I don't want to worry about this too much because your speed looked very good to, to Richard. Ted som tog starten var någon tiondel snabbare än mig i början och jag kände att ska jag åka med där hela vägen så kommer det inte bli bra. Men jag är jättenöjd. Vi kom tvåa, bästa resultatet länge för Team Tidö och vi tog jäkligt mycket poäng i mästerskapet, så att det har ändå varit en okej helg om man summerar ihop den i slutändan. Vi har 17 poäng kvar till första platsen. Vi har en andra förare som har tagit poäng i varje race. Jag tog med mål och gjorde bra. Min bästa tid var den sista varvet. Så att det tyder på att det finns, man kan lära sig. Vi är jättenöjda, men man kan vinna och det ska vi göra nästa gång. We'll be right back.
superpoolen där så hade jag ju en fantastiskt varv fram till sista kurvan. De sa 2 meter för sent och växlade ner lite för tidigt, så bakhjulet låste sig och jag fick köra en rallycrosskurva på bresladd. 8 och 4, det är ju ganska intressant, ytterspår båda gångerna och jag förväntar mig 2 hektiska race. Ja, min roll i teamet är att organisera allt, för till att allt fungerar tekniskt, logistik, transporter. Jag är första mekaniker på Rogers bil då. Så det är väl min uppgift att bilen är klar när vi ska ut och köra och se till att allt fungerar. Min roll är att jag som dataingenjör loggar ur dataloggningen från bilarna och analyserar data från körningarna. Försöker se så att det inte är några problem med bilarna och försöka se så att förarna presterar så bra som möjligt. Är det mycket som ni kan läsa av via data? Det är ganska mycket. Vi kan se hur fort de kör alla 4 hjulen, om de spinner eller låser upp, och inbromsningar och gaslägen och styrning och hur hjulen rör sig, stötdämparna och allt möjligt. Hur är det att jobba i det här teamet? Ja, det är bra. Det är jättekul. Det är ju ett relativt nytt team, så det utvecklas ju hela tiden och motorsport är ju det man vill jobba med. Väldigt bra team, väldigt många roliga karaktärer och man har väldigt trevligt att vara här. När man väl åker till jobbet, som det är för mig att köra racerbil, så vill man ha kul och det har vi i Team Tida. Det började rätt så bra. Jag låg väl uppe på en 6:e plats och låg och åkte. Det blev trångt i kurva 4 på banan. Jag hade Ekblom på himlen och vi körde tyvärr ihop. Det kändes skitkonstigt. Det bara liksom... Ja, det gick ju bra första kurvan. Jag tror det skulle bli en del smällare nere och hoppåkning sådär, men bilarna passerade fint och körde varv och sen kom då krasch mellan min teamkompis och Ekblom. Ja, det blev ett poäng här så att, jag är glad för det. Nu så får vi se vad som händer i sista heatet då. Där kör vi ihop. Det är då jag får... Det är då vi tappar spåret här. Jag jobbar med att se till att den här delen av trailern funkar, det vill säga vår VIP-avdelning som vi kallar det, där vi har alla våra samarbetspartners och lite supporters som kommer och hälsar på oss och stöttar oss under racen. Vi är här och försöker visa lite grann vad vi håller på vintern i Bydalen och även sommar, äventyr och allt möjligt. Och vi försöker binda ihop skoten och allt möjligt. Vi har ju mycket skotintresserade människor uppe i Jämtland. Vi har mycket gäster som kommer förbi och tänker oj. De tycker det är jättekul att se Bydalen, de har aldrig gjort det förut. Det som har hänt är att vi har blivit bestraffade för incidenten med Ekblom. Så vi är tillbaka flyttade 5 platser. Rätt eller fel kan man ju orda om. En tuff helg, fylld av besvikelser såklart. Vi är väldigt ledsna över det som hände hitet med Rickard.
Desto gladare över en 50 plats i heat 2. Bilen var lite för understyrd. Och då blev det väldigt tufft när jag kom nära en bil framför. Och då fick jag ännu mer understyrd. För aerodynamiken blev mycket sämre fram. Glädjen av denna helg är ju självklart hela Falkenberg-arrangemanget. Motorklubben i Falkenberg och STCC tycker jag har gjort ett fantastiskt jobb. Det bästa på länge. Det är ju väldigt kul med Roger som plockar poäng i varje heat. Sakta men säkert. Ja, Roger, andra heatet och det blev ju 8 och ännu mer poäng. Ja, det var faktiskt första gången som jag tyckte att det gick riktigt, riktigt bra. Och nu är lite beachparty ikväll. Ja, vi har omklädd i tavajskjorta och ja. Vi ska ner på stranden i Falkenberg och se ut som normala semesterfirare. I fortsättningen kör vi intervjuer i teamkläder. Vi hann inte. Nej. Du David, det var jag som såg att ni ska köra. Ja, det låter verkligen som det. Första heat-omgången totalt, så det kändes riktigt bra. Och sen i andra omgången så lyckas jag rulla med bilen, så jag landar på taket. Faktiskt första gången jag har gjort det här, så det var lite spännande. Ja, vi körde ju STCC-kval, där vi kvalade femma till båda racen. Det känns som när jag kör bilen att det är någonting som går väldigt tungt. Balansen och greppet i bilen är väldigt bra, men nu ska vi bara hitta den där farten på raken också. Vi försöker rodda mat och ta hand om våra sponsorer som vill komma hit och äta. Vi försöker göra något gott åt dem. Hur är det att sköta ett sånt här catering ute på en resebana? Det är en liten utmaning antar jag. Ja, det har sina svårigheter ibland, men... Ni löser det? Ja, hittills har vi lyckats med det. Min roll är att ha hand om Rickards bil och se till att den är fullt redo för varje race och test och kval. Så att det är krävande, men det är väldigt roligt. Jag andra mek på Rickard Göranssons bil tillsammans med Sebastian. Ett nytt team för min del här i år, men många av dem har jobbat med tidigare här sen föregående säsonger och det känns väldigt bra. Ja, tack för Rickard Göransson på vänster. Skjuter nästan med för din första seger. Det var ett bra race. Låg tvåa och skulle fightas för segern var tanken. Påkörd rakt bakifrån, vad ska man göra? Kändes jävligt onödigt vem som nu gjorde det. Det fanns inte en chans ens att tänka tanken och rädda det, utan det bara vände och sen drog jag med några bilar i samma krasch och jag själv drog i räcket.
Bilen som ni ser här är ganska skadad. Tror du verkligen att de hinner? Jag tror inte det. Men jag hoppas, givetvis. Grabbarna och tjejerna i teamet gjorde ett fantastiskt jobb att få ihop bilen överhuvudtaget. Så vi hann precis ut, men tyvärr så fungerar inte växellådan. De fick byta hela växellådan och massa grejer till det här racet. Vi kom till start, vi ställde upp bilen på griden, men det var något litet, tyvärr. Det som möjligtvis kan göra mig en aning varm just nu, det är att jag vet att på bilens plats står det 10 flaskor Hatt och Söner, vars till var mekaniker. Nu är det dags för att köra lite rallycross i eftermiddag. Vi har ett heat till i grundomgångarna och sen är det semifinal och final. Nästa helg kommer Rickard få en teamkamrat, ett wildcard som kommer in, och det ska bli väldigt spännande. Flash har ju fightats mycket med och tävlat och vunnit för Flashen ner en gång i tiden, så att det ska bli riktigt skoj. Försöka få en bra liten avslutning på sista sporten i STCC och så är det finalen i rallycross. För exakt 6 år sedan bildades Team Tidö. Vår första förare var Björn Valdegård. Den här helgen kör vi för Björn. Janne, tillbaka i STCC. Hur känns det nu efter första träningspasset? Ja, det känns väl som vanligt, måste jag säga. Det är väl liksom, förutom att jag är långsammare då. Jag har varit borta i 3 år och behöver väl ha kanske lite tid på sig att komma igång igen. Både liksom analysen när man kör fria träningar på sådär. Vi har ju varit och testat lite, men då har vi ju hela dagen på oss, kan ta det i våran takt och lite sådär. Nu är det ju allting på 30 minuter och få varv och folk i vägen och sådär, så att det är mycket som ska tillbaks på spåret. Ja, vi kvalar 2-2 och det är vår bästa kvalinsats på hela säsongen. Så det känns ju riktigt jäkla bra, får man väl säga. Teamet har ju kämpat stenhårt efter incidenterna på Knutstorp och nu jag känner mig på riktigt att imorgon i race 2, när vi startar 2 bredvid Ted, att vi har möjlighet att utmana om segern. Ja, jag sköter däckarna på Roger Samuelssons bil. Vi kollar däcktrycket och inför racet. Under test och kval så kollar vi temperaturerna på däckarna.
även trycket. Jag kom in i teamet i våras på testet, så att jag är fortfarande lite praktik. Och jag gör lite allt möjligt vad som blir tillfrågat, men oftast är jag på råg och spel och jobbar. Jag är springpojke. Jag sköter all elektronik i loungen och lagar mat och har lite kontakt med sponsorer och sådär. Men ja, det är väl vad jag gör. Jag är lite ovan att skriva autografer. Jag har inte gjort det på 3 år. Mm. Jag bara skrev attestera fakturor en stund där. Okay. Fantastiskt. Så mycket folk. Jag skulle säga att Solvalla kokar. Motorsport kokar i Sverige. Vi har ett mycket spännande heat framför oss. Med den omvända startordningen står Rickard på plats nummer 9. Roger och Janne står längst bak. Det kommer bli tufft. Det kommer bli mycket tufft. Startade nya och hade en riktigt bra första varv. Vi håller oss undan från allt kaos som var ute på banan och var väl uppe på 4:e-5:e plats där någonstans. Så. Fick en nollpoängare istället. Jag blev 8 i första och så låg jag ungefär 3/10 långsammare i halva racet än de snabbaste. Sen gjorde vi en förändring på bilen. Vi har börjat lärt oss att vi ska göra tvärtom. De gamla reglerna. Den gick väldigt bra faktiskt och jag tror jag var uppe på 10:e plats efter något varv bara. Men sen hängde sig gasen. Men nu lyckas jag med båda fötterna få stopp på han innan han stannade. Han stannade 10 cm från muren där nere, så det var väl lite oturligt. Eller det var väldigt tur att det blev så. Jag kom närmare dem och jag är bara 10:e ifrån och nu fick jag inte åka andra race, men jag tror att jag hade åkt lika. Nu var jag i ledarklungan och hängde på där. Skitbra. Så det känns... Mm. Ja, första racet var knöligt. Andra racet så tömde de brandsläckaren in i bilen så att radion dog. Så att jag bara körde runt och det gick jättebra då. Ja, början av racet så var jag riktigt het och hade 2 bra omkörningsförsök på Ted. Alla delar i teamet måste fungera perfekt och bilen är ju även en del av den och idag var det någonting som inte gick hela vägen.
Jag hoppas att i finalen i årets STCC att vi får den där lilla portionen med flyt som vi inte har haft. Att få vinna ett race för tidigare innan året är slut hade varit pricken över it innan vi checkar ut för det här året. Du har ett fantastiskt team som trots motgångar reser sig varje gång. Helt obeskrivligt team. Alla är unbeatable. Jag måste säga, det enda som möjligtvis kan slå teamets kunskap och vilja att resa sig, det är min tacksamhet. Tack snälla alla i teamtiden. Helt enkelt testa ut, se vad som funkar setupmässigt och bilmässigt och hur vi ska lägga upp resten av helgen. Men allt ser lovande ut? Det tycker jag, än så länge. Är det några speciella utmaningar med Mantorp? Det är alltid jävligt noga med däckarna. Det får inte bli fel. Vi var 5 och 3, vilket innebär vi får starta 6 och 3 i dagens race. I och med den omvända startordningen. Så det var väl okej. Best of the rest får man väl säga där i Q2. Och det här har ju varit några gånger och slagit som SM-ticket och vunnit SM-ticket några gånger också. Så att både i Formel 3 och Standard Bil. Så att det, här har man ju bara glada minnen. Ja, Rickard. Återigen. Händer ju något. Ja, tyvärr så stannade bilen precis innan formationsvarvet på griden. Och jag fick inte igång bilen. Så att vi kom iväg sist och fick starta sist, för man får inte återta sin startposition. Det blev ett spännande hit. Lite för få varv för att köra upp sig riktigt långt, men vi kom om Forsman och Andersson, vilket var det viktiga för den här fjärdeplatsen i mästerskapet som vi kämpar för. Jag är pressansvarig för teamet, vilket innebär att jag är ute på tävlingarna och sköter vår kommunikation gentemot press och samarbetspartners också. Jag skriver våra pressmeddelanden och fotograferar och försöker att samordna våra mediala åtaganden. My day-to-day duties are to look after the running of the car, manage tires, fuel and try to assist the driver in improving his performance. It's a really, really good team. Everybody's focused, but we also have a little bit of fun and a bit of a laugh between each other. Ja, nu ska jag göra en sån här som de gjorde på politikerveckan. Och sen så här, då går man fram så här och säger: hej Roger, hur mår du idag? Ja.
alltid svårt att vinna första året när man jobbar tillsammans. Men vi har jobbat oss uppåt. Farten finns där för att vara med och kriga om toppplatser i alla race. Så vi har någonting gott att jobba på. Ted och Volvo Polestar har haft ett fantastiskt år. Vi örebroare, eller närkingar, jag, Fredrik Ekblom och Ted Björk har ju turas om och gett det där guldet till varandra i över 10 års tid nu. Så att det känns väldigt roligt att det stannar kvar hemma vid. Ni turas om och putsar den där med andra ord. Ja, exakt. Men nästa år ska jag ha den. Hade ju förstås hoppats på en pallplats i mästerskapet. Vi var ganska nära. Det blev en fjärde plats. Vi var uppe på pallen några gånger. Det har varit en fantastisk stämning i teamet och det är minst lika viktigt för mig. Det har varit en känslomässig resa som jag kan summera som rätt cool. Jag har haft en rätt frän karriär kan jag säga. Jag har kört i hela världen och jag har kört alla typer av bilar, standardbilar och formelbilar och sådär. Och det här blev någon slags avrundning på hela den karriären då. Jag tror inte att det sista ordet är sagt än, men man vet aldrig. Men det har varit jäkligt roligt att träffa dig igen och jag tror det är många som har gillat att du var tillbaka. Tack så mycket. Tack. Det blir bättre och bättre. Det har varit svårt att komma upp på de nivåer som jag tänkt mig. Det visar bara att det här är inte lätt. Tack en gång och lycka till nästa år. Det är jag som tackar och jag måste säga att ni gör de bästa filmerna jag någonsin sett. Alla tycker om de här filmerna. Så här ser de ut. Bra kille. Good films. Här har vi, sorry. Nästa kille. Fantastiskt.